Jag ska lösa ekvationerna här så jag börjar med att leta reda på en minsta gemensam nämnare. Minsta gemensam nämnare här är 15. Så jag multiplicerar båda sidorna med 15. Och det är så att alla termer ska multipliceras. Så jag får då 15. Parentes 2x plus 7. Delat med 3. Lika med 15 gånger 4 plus 15 parentes 2x plus 1 delat med 5. 15 delat med 3. Det är 5. Och 15 delat med 5. Det är 3. Så jag får här då eh, 5. Parentes 2x plus 7. Lika med 15 gånger 4. Det är 60 plus 3 parentes 2x plus 1. Sen multiplicerar jag in femman här i första parentesen. Då får jag 10 stycken x plus 35 som är lika med här då 60. Plus och så multiplicerar jag in 3 i parentesen och eftersom det står ett plustecken här så kan jag bara ta bort parentesen här 3 gånger 2, det blir 6x plus 3, sådär och sen då så tittar jag var någonstans har jag flest x ja, 6x är större än, eller förlåt, 6x är mindre än 10x så jag tar bort 6x här Tar bort 6x där. Då får jag att 4x plus 35 är lika med 60 plus 3. Alltså 63. Sen tar jag bort 35 på båda sidor. Så får jag att 4x. jag Tar bort 35 där. Minus 35 där. Så får jag det här lika med 28. Och så delar jag med 4 på båda sidor. De tar ut varandra så jag får att x är lika med 7. här.